Uppgift 36. Louis köpte aktier till ett värde av 12 000 kronor. Tre år senare hade värdet åkat till 000 kronor. Beräkna den uh, årliga procentuella värdeökningen. Som ni ser är det ursprungliga värdet, det procentuella, så det är exponential funktion vi pratar om. Nej, x inte två. A okay. eh, upphöj till X. Så är det Söder den så. Nu blir inte förvirrad, Så. Så ursprungspriset är 12 000. Det är vårt C. Och vi har också ny värde. Är det är 18 000. Multiplicerar med A upphöj till 3. Därför det är det efter 3 år. Så om vi vidare båda led med. 12000 Den här blir 1. Den och den, så har vi 18 12 delar, vad blir det? 18 12 delar. Lika med a till 3. Så har vi hmm, 3. Halv till 3. Så tar vi tredje ruten ur till båda. Jag förkortar det med 6. Sen A, Eller lyckar Tredje ur. Allergi, okej. Okay. Tredje ur. Så tredje ruten ur. 1,5. Då blir det 1,1447 Ser vi. Så, procentuella olika uh, värdeökningen. det måste vara 1,1447 minus 1,0. Det måste vara 0,1447